Ja, de går runt huset här och upp i skorstenen. Och det är rökgaserna som värmer upp det här utrymmet så vi får bra värme. Vi lägger upp det hela på det här lavarna. Och det blir då så här potatigrynet av där. Det här potatigrynet, det är från tidigare så kallas sagogryn. Fast de gjorde sagogryn rundade sen och färgade röda. Nu får man inte färga den här sagogrynen längre. Men i Danmark kan man få åka och köpa färgad sagogryn som vi har där. Men det går fint att färga det här sagogryn som man kallar det för. Med andra fruktsafter så får man det hela. Och det var lite... Förr i tiden så använde man ju sagogryn med lite russin och lite annat i. Det var ju väldigt gott. Många kommer ihåg detta, men idag är det inte så mycket soppor på gång. Utan... Men sen finns det ju då naturligtvis när det gäller med potatismjöl. Så det är många som har allergier som inte tål mjöl. Då är potatismjölet väldigt bra. För det finns otroligt mycket rätter att laga när det gäller potatismjöl. Många undrar vad man kan ha potatismjöl till i dagens läge, men det är att mycket känsliga människor så finns det otroligt mycket rätter som man kan baka utav potatismjöl.